Allt IT-stöd börjar med ett behov. Ofta är det ganska handfast. Hur ska det bli smidigare för riksdagsledamöterna att lämna in interpellationer? Hur ska det bli lättare vid tilldelning av arbetsrum? Som IT-arkitekt utgår jag från verksamhetens behov för att hitta den bästa lösningen med fokus på förvaltningsbarhet, säkerhet och flexibilitet. Arkitekturarbetet handlar om att analysera och strukturera. Jag är på ett eller annat sätt involverad i alla riksdagens projekt som har bäring på IT-utveckling. Det innebär mycket kontakter med andra avdelningar i hela riksdagsförvaltningen. Det får jag verkligen energi av. Det är en fin atmosfär, bra kommunikation och en ömsesidig respekt. Och jag får hela tiden möjlighet att bredda mina kunskaper inom olika verksamhetsområden. Det är en häftig känsla att kunna vara med, förbättra och förenkla flödena i den demokratiska processen. Jag heter Katrin Gaddar och arbetar som IT-arkitekt i riksdagsförvaltningen. Jag heter Andreas Norlén och jag är riksdagens talman. Jag vill uppmana dig att ta chansen att söka ett arbete i demokratins tjänst. Följ Sveriges riksdag på LinkedIn.